Tjena, heja. Det är Timmy Carl Bertilsson, 1995. Men det här är min födnummer här. Just det. Men jag alla vet om också. Ja, jag gör min egen YouTube-vlogg. Kanal Sluki under Sofia. Just det. Just det. Idag är vardag här nu idag. Just det. Idag är måndag. Datum är 28 oktober fortfarande. Just det. Jag har precis kommit hem för en länge sedan. Sen går jag inte direkt. I gymmet. Just det. Jag tränar lite. Så. Det är bra. Ja. Sen körde jag musikvideo då. Men. Inte alls är bra YouTube med musikvideo så. Men. Det kommer. När det kommer att andra låtarna som jag kan dansa med. Just det. Det är jättebra. Ja. Just det. Om ni vill, prenumerera min kanal. Lacka, skicka alla länkar eller studio till mig. Just det. Skriva, kommentera om här videon och för musikvideo också. Det är jättebra. Ja. Det här är bara kort video bara att säga. Ja. Jag vill bara säga att. Just det. Skriva, kommentera om här videon också. Ja, det sista kommentaren. Jag vill vidare med här livet. Nu snälla, det kan skriva om. Just det. Och nytt kärlek också. Det kan skriva om det. Jag också vidare. Ja, bara så. Sök på mig. Just det. Nu har jag lovat min tjej, flickvän Karin Alinder. Hon vill ringdagen, sms-dagen och ikväll gruppchat 1 också. Men allt det funkar jättebra. Det måste jag också vidare. Det gamla årets bilder 2023. Det måste jag rensa bort för att jag måste några bilder kvar på min nya mobil sen. Just det, ja. Just nu blir det jag ska rensa snart. Så. Det ska vara mina kusiner och min fri om kusiner bilder och flickvän Karin Arlinder bilder och videor. Det är också det är allt. Och mina familjer. Det är också. Det är sådana bilder. Några stycken ska sparas. Just det. Det gamla år binder. Det måste ligga kvar på min datorn. Anteckningarna istället. Ja. Det är jättebra för det. Ja. Vi kunde höras på tisdagsdagen, det också. Det är bra.
Så för den här vloggen så kommer jag att köra om musikvideo på i tisdagen. Just det, det är bra. Ciao, puss. Jag älskar er allihopa, mina YouTube-tittarna. Och jag älskar dig, våra, min gos älskling, Coin Anninder. Det är bra. Puss.